Seriseed är en lättillgänglig och praktisk metod för dig som vill bidra till en mer miljövänlig och hållbar stad. En självbevattnande växthus konstruerad med plexiglas, trä, lysrör, solceller och rymliga krukor tillverkade genom vakuumformning. Häng produkten på valfri plats. Plantera allt från chili, örter, potatis och jordgubbar som du genom att trycka på en knapp kan hålla året om. Produkten är en kvadratisk låda med måtten 100x100. Ramen, som ger stabilitet åt plexiglasskivorna, är gjord av vädertåligt trä. Högst upp på lådan är en solpanel, som också fungerar som ett lock. Krokarna på lådans baksida gör det möjligt att hänga lådan på ett balkongstaket. Vi ville att designen på lådan skulle vara modern och simpel så att den speglar stadslivet. Därför är träramen vitmålad. Krukorna går också att flyttas runt och placeras där man vill ha dem med hjälp av sugproppar. Det självbevattnande repen ger samtidigt en känsla av rustik.